Hej på er. Ja, men precis. En hel del härliga skådespelare, producenter, regissörer och massa annat folk har fått nomineringar till Guldbaggen. Det är väl ändå ett av de finaste prisen man kan vinna. Och jag har med mig en som borde vunnit en Guldbagge för länge sedan. Peter. Kan man säga att det är lite comeback för dig i Guldbagge-sammanhang? 27 år sedan sist, va? Är det så länge sedan? Och du var nominerad 94, 95 och 96. Och du skulle vunnit för Sunes sommar. Men det får vi ta en annan gång. Det får vi ta en annan gång. Ja, nej, jag har aldrig fått någon Guldbagge. Men nej. Nu är jag nominerad igen. Ja, så kul. Det var väldigt trevligt. Jan Göransson, som är presschef här på Svenska Filminstitutet, ringde mig igår. Och det råkade vara på min födelsedag. Grattis efterskott. Tack så mycket. Så att det blev ju en väldigt trevlig födelsedagspresent. Får man verkligen säga. Ja. Och du är nominerad som bästa manliga biroll i Andreas Öhmans härliga dramakomedi En dag ska allt det här bli ditt. Precis. Du spelar pappan där. Jag spelar pappan till bland annat Karin Körloff som är nominerad för bästa kvinnliga huvudroll. Precis. Och ett antal andra personer. Så, ja, jag gör pappan där. Mm. Känner du igen dig lite i den karaktären? Eller hur var du att jobba med den? Jag känner igen mig i alla karaktärer jag gör. Därför att vad man än gör så måste man hämta någonting ur sig själv, så att säga. Vad vet jag inte, men någonting är det alltid som kommer med, så att man inte bara härmar. Nej. Hur var det att spela? Ni spelade in allting uppe i norr, eller hur? Vi spelade in utanför Älvsbyn och vi var också i Kramfors på Andreas Öhmans riktiga barndomshem. Och sen var vi även en del i Alingsås. Så att det var ett väldigt resande när vi höll på med den här filmen. Härligt gäng ändå som var jag. Underbart gäng och en väldigt trevlig, spännande och utmanande inspelning. Jag minns den med värme i hjärtat, verkligen. Mm. Är det så att du väljer dina karaktärer lite mer med omsorg nu när du ändå hållit på ett tag, får man ju säga? Ja, det kan man nog säga. Jag var ju som vanligt väldigt tveksam. Kommer jag att klara av det här? Kommer jag att fixa den här rollen? Men Andreas övertalade mig och jag är honom evigt tacksam för det. Vad var det som du tvekade på? Att det var någonting som jag aldrig hade gjort förut. Jag hade ingenting att luta mig tillbaka på, så att säga. Det kändes helt nytt att spela en skogsägare som sköter en såg och bär på en stor sorg. Det var en väldig utmaning. Men är det inte också lite härligt att ta sig an utmaningar? Jättehärligt. Det är jättehärligt. Men du Peter, det känns ju inte som att det här med galor kanske är din favorit. Men Guldbaggen är ju ändå speciellt. Guldbaggen är speciellt och det vore ju, jag skulle bli otroligt glad och lycklig om jag lyckades erövra en. Mm. Vad tänker du om alla andra som är nominerade av svensk film? Det går ändå bra för svensk film. Det är fantastiska nomineringar och det är otroligt, inte bara hur bra det som görs, utan att det görs så fruktansvärt mycket i detta förhållandevis lilla land. Det är imponerande, tycker jag. Du får hem och ta på dig den finaste smokingen och så håller jag alla tummar jag kan, Peter. Okej. Ja, den här gången, fjärde gången gilt. Fjärde gången nu ska den hem till det haberska hemmet. Kanske, kanske. Stort lycka till och tack så mycket. Tack själv, tack.